Vikten av att gå och rösta. Att lägga sin röst i en valurna är en demokratisk rättighet. I senaste valet så deltog cirka 37,8% av de röstberättigade i Sverige i EU-parlamentsvalet. Det ger ett litet sken av att vi inte bryr oss om vad som händer. Att vi inte vill delta och påverka de beslut som fattas där nere. Utav de alla anslutna så deltog under 28%. De som egentligen behöver gå och lägga en röstsedel i valurnan för att tala om hur de vill ha det. Vi måste uttrycka våra åsikter, våra idéer, våra känslor när vi går till valurnan och stappar en valsedel i valurnan. Tala om hur vi tycker att ett samhälle ska se ut. Ett samhälle som är värt att leva i. Ett samhälle som har en välfärd som är värd namnet. Och inte liknande det som håller på att hända och ske i Sverige idag. Där vi håller på att slita isär landet i två delar. Det innebär att de som är mest utsatta får en sämre framtid. Vi har en jobbkris. Vi måste investera i framtiden. Investera i nya och bättre jobb. Investera i utbildning och investera i gröna jobb. Det är därför du ska gå och rösta. Ta din chans. Lägg en valsedel i valurnan som talar om hur du vill se ditt samhälle, ditt Europa, ditt Sverige, både nu och framöver.